Ja, hej på er vloggen. Jag springer faktiskt ut och spelar in idag. Just det. Det är rätt härligt ute faktiskt. Solen i... Ja, ni kanske inte ska se det. Oj, oj, oj. Ja, ni får se solen i alla fall. Vilket är bra. Kanske, vad vet jag. Nej, det blir kort inlägg just nu faktiskt. För jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men fredagsveckan sen kommer imorgon. Så glöm inte att titta på den. 05:47 tror jag att den kommer upp. Så ja. Vi ses i nästa inlägg. Ha det gott. Hej så länge.